Ja, när sommaren är här då kommer också sommaraktionerna på flera platser varje helg och bland mitt i veckan. Men hur väljer man egentligen rätt aktion och hur ska man bete sig för att få det där stora fyndet när buden är stenhårda och klubban svingas i en allt för snabb takt? Men oavsett om man ropar in något eller inte så kan ju en aktion vara riktigt trevlig att besöka. Det kan vara ett härligt smultronställe faktiskt. Hosta upp du nu då, du som har pengar. Det var ju ganska billigt det. Problemet är bara att pengarna de har i bästa fall fotografen här. Vad är det för garantier för det? En 300 kronor, det kan jag både ha och vara utan en hyllan. Var 180 kronor. Tack, och så får Bertil Molin tillbaka 200. Är det någon som inte har det här gamla bilen som ropar nu? Vatten med bilen. Eller är det slag på det? Här hittar vi ett välbekant ansikte. Hej. Hej. Herr Larsson heter jag. Anders Grynevall heter jag. Ja, det vet jag faktiskt. Är du ofta på auktioner? Nej, det är första gången i mitt liv. Nej, det jo, menar det är inte. Säkert. Jag har aldrig varit på auktion. Min mamma, hon är jämt, men jag är aldrig. Men nu hade jag bestämt att jag skulle göra det. Grannby Nyhem bjuder på sommaraktion och det passar så precis så det blir första gången i ditt liv. Har du lyckats fyndat? Ja, där är mitt fynd. Gungstol. Ja. Ja. Vad fick du ge för den? 550 spänn. Och det säger du ja, ingenting. Det är bra om. Pris. Mm, mycket bra pris. Du har kunnat tänka dig att gå högre? Ja, det hade jag kunnat tänka mig. Men jag tror att det är lite teknik det här med att ropa på auktion. Jag tror att det är så att man måste göra klart för resten av folket att jag har bestämt mig att jag ska ha den här. Och så dessutom måste de då förstå att jag har råd att köpa den också. Då tror jag de lägger sig, tror jag. Ja, det gjorde de när jag ropade på den här hyllan. Ja, där ser du. Mm. 300 spänn. Ja, jag ska gå vidare där det sitter en sån här liten antikexpert här borta. Höra om jag får några goda råd. Ja. Mm. Ha det bra. Detsamma. Här sitter henne som jag söker. Hej. Hej. Titta vad jag hittade. Ja, det gjorde du bra. Gjorde jag det? Ja, men jag ropade före. Men... Men du gav upp? Jag gav upp, ja. Och det ångrar nästan nu när jag tittar på den ännu mer. Ja, jättefina. Kan man ha fina plåtburkar och grejer? Ja, jättebra hylla var det. Men du som är expert, du ropade in den här som ingen alls ville ha. Ja, men tänk. Jag har 6 barnbarn. Och tänk vad de kan ha roligt med den i en lekstuga. Alla saker har en kund, ser du. Ja, det har priset varit. Ja, 50 kronor. Ja, det är inget att säga. Nej. Men ditt stora fynd för dagen? Ja, det är det här fina fodskrinet. Och det är underbart. Det kan inte bli bättre än så här. 600 kronor. Hur bär du dig åt för att kunna komma över såna här fynd? Är det bara en slump och ett ödets nyck eller gäller det att vara lite kunnig? Varje auktion så har minst ett fynd. Det kan man utgå ifrån och ofta många. Och det gäller att vara med från början och sett på visningen och att inte gå hem mitt i auktionen utan vara till sista man, för de sista roperna kan ha de bästa fynd. Ett bra tips. Ja. Och både du och jag är väl överens om att där det är auktion där blir det automatiskt små härliga smultronställen. Ja, det måste jag säga. Det är härligt här. Och i det här fallet Nyhem. Ja, just det.